Jo. Kan du ta det lite lugnt nu?
Där ser jag så går det och sätter sig på sidan. Ta henne bara en liten lov så att hon kommer framifrån så vi ser. Så att vi ser att hon, vi har fått upp henne upp i den höjden. Vi får nästan ta henne lite längre ifrån i och med att hon är så pass liten. Där är det. Ja, visst. Så, då går vi tillbaka och så till utgångsläge. Hur ska du då få gå en rask
men det är konstigt, ja. Kolla henne lite mer. Nej, jag tror inte det heller. Ja, det känns som klart. Ingen aning. Starta! Thank you.
Vind klar. Där är vi klara och du kan klappa om din fina hund.